Politiska akademin borde avskaffas. Nej, den uppfattningen har jag inte. Vad gör Svenska akademin? Jag vet inte så mycket om det, men jag vet inte så mycket så att jag tycker att den bör avskaffas. Nej, det vore förskräckligt. Varför det? Ja, för det måste vi alla människor förstå. Den ska finnas bara. Vad gör Svenska akademin? Ja, det känner jag inte mycket till. Jag skulle inte vilja yttra någon faktiskt. Jo, de sysslar ju med att som ska... Ja, jag kan inte svara riktigt på det. Det blir lite för mycket. Nej, det tycker jag inte. Vad gör Svenska akademin? Det är svårt att definiera vad de gör exakt. Men jag tror i alla fall att någon nytta borde de i alla fall fylla. Som vad då? Ett ärtor och punch. Det gör de kanske. Nej, ta inte med det här. Vad gör Svenska akademin? De gör inte så mycket alltså. Ja, det vet jag ju, men... Nej, jag kan inte svara nu. Du vet inte vad Svenska akademin gör? Jo, det vet jag absolut. Men ändå, ja... Men de ska absolut finnas? Ja, det tycker jag. Det är väl så med allting. Det är bra om det får stämma. Men att en onödig akademi ska finnas till som inte gör någonting, det är väl lite onödigt? Alla ska väl ha sin uppgift att fylla och arbeta. Ända in i sista.